ni gör på dagarna. Ni sitter i den tid och spelar Dota. Vi sitter här i Dota och spelar lite Dota. Aj, lille man. Vi sitter här i Dota och spelar lite Dota. Aj, lille man. Vi sitter här i Dota och spelar lite Dota. Och pushar på oss med jävla motståndet vi leker. Vi sitter här i Dota.